Hej och välkommen till Webers Garage. I vår förra Q&A-video så kom det ett gäng kommentarer med nya frågor. Så jag tänkte vi ska gå igenom dem nu. Under den här videon så tycker jag att ni ska fortsätta kommentera om ni har någonting att fråga om. Vi kommer välja ut en kommentar till nästa gång vi gör en. Och den kommer att vinna 500 kronor att handla för på Webports. Så att gå in och kommentera. Så gå ner och skriv din fråga så har du chans att vinna en 500 att handla för. Men vi ska börja med en kommentar som egentligen inte är en fråga. Utan det är: älskar verkligen färgen på V70 XC'n. Tycker nästan att den skiftar till lila ibland i rätt ljus. Och det är helt rätt, den är riktigt nice. Den här bilen kommer ju att lackas om då som vår projektbil. Och som jag sa i förra videon, en riktigt trevlig bil och den kommer bli riktigt nice också när vi är klar med den. Så att se till att prenumerera på kanalen så kommer ni få följa det projektet. Nästa fråga är faktiskt lite relevant till den här också. Kommer ni att ta in äkta C70-lysen till S och V70 som satt på C70 även sitter på V70 R9700 och även äkta R-front till S och V70 och V70 R-mätarhus till Gen 1. Om vi börjar med klarglasen. Det finns ju inte längre att köpa, de har ju utgått från Volvo. Vi håller på att titta på om vi kan få fram en lösning på klarglas med den här snyggare innan mätet om man säger så då. Det är ju en annan, det ska vara kromad insida på dem. Så att vi håller på att kolla på det, förhoppningsvis kommer vi till en bra lösning med där vi kan ta fram dem. Vi har dock en uppsättning till just den här XC'n som kommer att sitta på den då. R-front tror jag tyvärr inte att vi kommer ta fram. Det är för stor del, vi behöver beställa för jättemånga för att kunna ta fram produktion. Så att som det är i dagsläget tror jag inte att det är aktuellt att ta fram R-front tyvärr. Men man ska aldrig säga aldrig. Vi får se. V70 R-mätarhus. Själva mätarhuset kommer vi inte att ta fram, men det är på G med R-blå tavlor även till de här äldre generationerna. Så att håll utkik, de borde vara här när som helst typ. Nästa fråga, kommer ni att få in fjärrstartsmodul till dieselvärmaren XC70 och V70 0816 igen? Tyvärr ser det inte ut som det är just nu, den här leverantören kan inte leverera längre. Så länge har vi funktionsadderaren, i den kan du också programmera för fjärrstart med kontrollen. Men den kommer också tyvärr att utgå då vi har sålt slut på de vi har kvar i lager. Så att vi får se om vi kan komma med någon annan lösning. Det finns ju någon annan på marknaden just nu, men där behöver man ha typ ett abonnemang som är löpande. Och så där, och det är inget vi känner att det är aktuellt för våran del att sälja vidare. Knapparna både på ratten och mittkonsolen på min XC70-16 är väldigt slitna. Har ni knappar man kan byta? Jag tycker det borde finnas. Det är inte ovanligt att de slits och ser väldigt trist ut. Det är faktiskt ingen dåligt förslag, tvärt emot. Däremot så är jag osäker på om man kan byta bara knapparna eller om man måste byta hela knappsatsen. Och då måste vi kika lite, vad kostar en knappsats och är det rimligt att ta fram och är det går att byta ens, som sagt. Men jag skickar det vidare till produktgruppen så får de kika på om det är möjligt. Kommer det delar, styling, gadgets till Polestar 2? Och det kan jag säga ja. Vi håller just nu på att göra lite plats i våran meny för just Polestar 2 och vi har ju hållit på lite med stänkskydd till just P2-orna. Dock har de blivit lite försenad, men det är på gång stänkskydd till Polestar 2. Då kommer det även komma in lite styling och reservdelar. En del reservdelar finns redan på sajten. Dock har de ju som sagt ingen egen huvudkategori, utan det är i så fall under V90 och V60 och sådär. Och man kan hitta lite. Det är väl lite bromsar och bussningar och sånt där än så länge. Men det kommer mer. Kommer ni att börja göra clips till stötfångarfäste på Volvo 940? Där är jag inte helt säker på vilka clips du menar. Du får jättegärna mejla in och kanske skicka en bild eller någonting. Eller om det kanske går att förklara. Eller om du har några originalnummer så kan vi kika på det. Om det är någonting som vi kan få fram. Nästa fråga här då. Kommer ni att få lyftkit till XC70 godkänt så man kan bruka det i Norge? Och nej. I dagsläget finns det inga planer på att få det godkänt. Mina kollegor håller på och kollar om det är möjligt att få det godkänt och vad som krävs för att få det godkänt. Är det inga större bekymmer så ska det inte vara något problem att få grejerna godkänt heller, så att det går att bruka. Det är ju även andra länder som behöver det här godkännandet för att kunna ha det monterat på bilen då. Nästa fråga är det, kan ni tillverka sargar till Volvo V70 generation 1? De är svåra att få tag i. De är faktiskt redan på gång, så att håll utkik i webbshoppen. De kommer. Nästa här då har vi, finns ju LED-päror för V90 backljus, och det gör det ju faktiskt. Det finns ju några man kan lösa och sätta in, men problemet är att reflektorn är för liten så det ger ju liksom ingen effekt. Mer än att det ser vitare ut när du backar, men det ger ju inget mer ljus tyvärr. Och den där frågan är ju relaterad till backljusfrågan i förra videon.
som vi gjorde då. Och nästa här då, det hade det varit kul om ni gått ihop med någon och återproducerat bodykit till S600104. Absolut, är det någon där ute som är intresserad och tar fram någonting tillsammans med oss, så hör av er, kan vi se om det är möjligt. Och nästa fråga här då, kommer ni få in xenonstrålkastare till XC70 2016? Jag tror inte vi kommer ta in kompletta strålkastare, tyvärr. Det finns ju bara hos Volvo, och det är inte ekonomiskt försvarbart att tillverka egna kompletta strålkastare. Så att det är i så fall att du köper dem direkt från Volvo eller då söker begagnat till exempel. Linser kommer det ju komma förhoppningsvis snart. Och så har vi sista här då, det är om vi kan försöka ta fram Isofix-fäste till passagerarstolen fram på V70 0816. För de har ju utgått från Volvo då. Det är fler faktiskt Isofix-fästen som har utgått från Volvo, bland annat till V71. Och det jag kan säga idag, det är att vi har fått hem ett prov på nytillverkning för Isofix. För jag tror att det var till V71, alltså 0007. Så att funkar det och vi hittar att det funkar med den här leverantören som har tillverkat det, så kommer det garanterat komma fler utav de här då. Om det kommer till just fram, det vågar jag inte svara på nu då, men funkar det så kommer det komma fler Isofix-fästen som vi har i vår egen produktion då. Så där var de frågorna vi hade för den här videon, och som jag sa, kommentera dina frågor nedanför här, så har du chans att vinna en 500 handla för på V-parts. Tack för att du tittade, ha en bra dag!